Klunsmurfen, han kommer närmare. Oroa dig inte, Klunsmurfen. Han vågar sig inte över stocken. Katter hatar att bli blöta! Oj, det var nära ögat, glasögonsmurfen. Löjligt, jag visste vad jag gjorde varenda sekund. Hörru, glasögonsmurfen, vad är det där? Det är klart, en flaska. Konstigt. Vad är det i den? Vad är det i den? Oj, en ande. Jag hittade honom. Hittade du mig? Nja, egentligen måste jag skylla på honom. Ha! Det var jag, elake anden, som hittade dig, Dore. Var hundrade år kom jag upp ur flaskan och uppfyller tre önskningar. Tre önskningar? Men först måste ni gissa de magiska orden. Korskos och Gåsmurfen, jag kan inga magiska ord. Kan du? Naturligtvis. Rassel dassel. Randy dandy. Nej. Frisal dessal. Nej, nej, nej. Och nu är tiden ute. I solnedgången återvänder jag till flaskan i ytterligare 100 år. Med eller utan önskningar. Korska, en sån elak ande. Om han är en ande, jag börjar tro att han är en stor bluff. En bluff? Hjälp! Elaka ande, släpp ner oss! Ner? Ja, naturligtvis! Då så, jag är en upptagen ande. Så om ni inte kommer på de magiska orden, ta dem med mig till någon som kan. Nu! Smyg, jag kan inte höra fåglarna. Det ska bli, herr ande. Så där, Azrael, min nya smurfprojektor är färdig. Nu ska vi testa den. Den fungerar. Titta, Azrael, smurfar. Vad är det där? En ande. Hoppas verkligen gammelsmurfen kan gissa elaka andens magiska ord. Och då kan vi smurfa tre önskningar som alla kommer att bli uppfyllda. Önskningar som uppfylls. Skorpiontaggar, lägg inte av nu. Tusan, Azrael, jag måste ha den där elaka anden. Sen ska jag visa de där äckliga små smurfarna den verkliga innebörden av elak. Vad är det där? Det är elaka anden. Korsfjärde! Jag hatar andar. Fast det är klart, inte alla andar kanske. Fort! Vad är gammelsmurfen? Han är ute och letar ovanliga rötter. Kommer tillbaka senare. Så syns, smurfar. Inga magiska ord. Inga gratis önskningar. Inga gratis önskningar! Ja, ni behöver inte bli upprörd, herr ande. Här är något jag just bakat åt mig själv. Så omtänksamt. Och bara för att visa dig hur hygglig jag är, kommer jag nu att dela den med dig. Ett sånt sinne för humor ni har, herr ande. Jag tycker det var elakt. Lugn, blondinen. Det finns så det räcker åt alla. Okej, det där var droppen, din elaka ande. Upp med nävarna och slåss med smurf. Nej men, voj! Snacka, jag kan slå på en råsop. Nej, nej, fel. Nej, nej, magiska ord, magiska ord. Nej, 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 inte den. Nej, nej. Aha, farfars fars bok om andar. De magiska orden bara måste finnas här. Där, elake anden. Han lyder de magiska orden. Pumper nickelpickel. Ber sista bönsmurfar. Er elake ande är på väg att få en ny herre.
Det är möjligt att ni smurfar inte är mycket att ha, men åtminstone så... kan jag skratta åt er? Det där var droppen, elaka ande! Önskningar eller inte, ut ur vår by! Ja, innan vi kastar ut det. Stopp, vänta! De skojar. De menar egentligen att... Tro inte att någon slänger ut mig ur by. Jasså då! Okej, smurfar, anfall! Vad är det frågan om här? Åh, gammelsmurfen, det är en ande! Elaka anden, och han sparkar ut oss i byn! En ande alltså? Jag har tagit hand om andar förut. Hör du, ande? Sluta bråka och uppför dig ordentligt. Annars önskar vi dig ut ur vår by. Hur då, gubbe? Känner du till de magiska orden? Magiska orden? Vad sägs om att äta något medan du tänker? Elaka ande, ordna upp det där med en gång. Absolut, låt se. Nu vart det mycket bättre. Pumpernickelpickel, elaka ande, kan du höra mig? Pumpernickelpickel, pumpernickelpickel. Ja, jag tror inte vi där har någon sa just de magiska orden. Pumpernickelpick. Azrael, vi klarade. Ni börjar tur. Men om 10 minuter går solen ner och jag försvinner in i flaskan igen. Då kör vi så det ryker, elakande. Vi önskar att gå raka vägen till Smurfbyn. Inte det där tråkiga stället igen. Okej då. Ser du skylten av Gargamel? Inte ens, smurfan. Hallå där, smurfar! Ingen idé att försöka springa, ni kommer inte undan! Magiska tecken, magiska formler, magiska pulver, magiska drycker. Gamla smurfen, Gargamel i byn! Store smurf, var är de där magiska orden? Fördömda små smurfar. Elaka ande! Ja visst, min herre. Jag vill att du får tillbaka de där äckliga små smurfarna omedelbart. Din önskan är min befallning. Jesus. Det var inte så jag menade. Elaka ande, jag önskar att jag får alla smurfarna. Ha, nu har jag er. Gammelsmurfen, vi är de enda smurfarna som är kvar. Spring för livet! Ande, stoppa de där smurfarna. Inte jag, du har fått dina 3 önskningar. Va? Har jag det? Elakande, jag befaller dig. Jag är din herre. Och mungus fungus? Nej. Flubber blubber? Nej. Snyggt gjort, Azrael. Det är ändå ingen som behöver en gammal gaggig ande. Vanilkadrill? Nej. Flabian babian? Nej. Vänta, här har vi det. Pumpernickelpickel. De magiska orden. Fort, elakande! Jag önskar att du krymper Gargamel och Azrael till smurfstorlek! Inte illa för att vara en första önskan. Smurfa honom! Gammel smurfen, de kommer undan! Vi har 2 önskningar kvar. Ni hinner aldrig i tid. Det är bara 30 sekunder till solnedgången.
Elaka ande, jag beordrar dig att göra alla dagens tricks ogjorda. Måste jag göra det? Ande? Ja, herre. Ångra era äckliga små smurfar. Vänta bara. Då så, det har varit roligt smurfar. Men tiden är ute nu så. Stopp nu, det är 5 sekunder kvar till solnedgången. Och vi vill ha vår sista önskan. Ja, okej då. Elaka ande, jag önskar att du stannar i din flaska från och med nu. Tills du slutar att vara elak. Nej, det är orättvist. Jag tycker om att vara Titta, Buttersmurfen, aftonstjärnan. De säger att alla som ser aftonstjärnan får önska sig något. Jag hatar önskningar. Åh, Buttersmurfen!